I den här uppgiften så ska jag avgöra om är så rätt genom att rita grafen till funktionen. Jag tänkte rita på GeoGebra. Jag har startat grafläget och så sen ska jag sätta in funktionen minus X upphöjt till 3. Trycker pil höger för att komma ner. Sen blir det plus. Var har vi det? Det tecknet har vi där. Plus 2X upphöjt till 2. Plus X Sådär och så tycker jag Enter för att komma ner. Sen så ser ni att jag får ta och flytta fönstret lite grann. I alla fall jag som inte får in det här riktigt. Och sen då så kan jag ju titta på en tangent. Så vi kan hitta den tangenten. Och vad står det här då? Längst ner. Välj en punkt eller en linje. Sedan en cirkel i funktion. Hopp. Så här så sätter jag ut en punkt först. Då går jag dit trycker på punkt. Och så sen så ser vi här när x är noll. Då ser jag skärning 0 eh, 0 här. Så. så trycker jag en till och så försöker jag välja en punkt. När x är 1 då tar jag och flyttar den. Jag kan ta tag i den här punkten och flytta så att jag får den ett här. oj, Så, ett. Så där är mina två punkter. Och så sen så väljer jag tangenten då. Tangent. Så. Så väljer jag punkten och så väljer jag kurvan. Så där, Då får jag tangenten. Så. Och så sen så gör jag likadant där. Jag väljer punkten och så väljer jag den. Så får jag den linjen där. Och då ser jag att den här tangenten har en större lutning än den här tangenten som har den lutningen. Och Dennis han påstår ju tvärtom. Så svar Dennis har fel. Svar Dennis har fel.